kjøpt meg en termos. I en affær ned i Målilla. Den var jättefin tills jag slog i kaffe. Då gick den ut i tusen bitar. Då ringde jag ner till Hakan. Så kallas han som har affären. Sa som så här: min termos är sönder. Finns det någon garanti på såna? Ja, sa det Hakan, mycket grovt och mycket långsamt. Han talade väldigt långsamt och grovt. Var det röd min gosse, så får du vara utan. Men var den grön, får du en ny. Han bytte nämligen bara ut gröna saker. Sakan, så att säga. Termosen var grön som sommarens gräs. Det var så poetiskt så han började gråta. Med stockad röst sa han: du får två nya termosar. Jag har några liggande här på lagret som jag har fått ut försäkringspengar på. Och de är gröna båda två. Ja, så fick jag två nya termosar och termosar som är så röda, de får man inte byta med gröna termosar. De får man byta, byta, byta om man vill, om man handlar hos Hakan, vill säga i Målilla. Det var en bra bit här.